döpt om mig till Foxy. Och ni vet väl, vad mina föräldrar, de är på ett litet möte. Så jag var bara hemma själv här på ute i skogen som heter Foxy. Jag heter Foxy, om ni undrar vad jag heter. Vi får väl smygfilma vad mamma och pappa och moster gör helt enkelt. Där är de. Jag smyger och kollar lite. Ja, men då går vi lite närmare till ståndet då. Men alltså, måste den visa ryggen och rumpan? Förlåt, den tippade. Men alltså, jag tycker typ att den här, den där, ser lite annorlunda ut. För jag har haft en sån häst förut. Men nu går vi och kollar hur det går för Foxy. Ja, det tycker jag. Hörs jag vänta? Nej! Foxy! Måste! Jag saknar dig på mötet, va? Ska det inte vara mötet? Men ja, det var min moster. Och hon var alltid nära mig, bara för säkerhets skull. Foxy, alltså jag undrade på en grej. Vadå? Att vi ska få en ny familj här. Va? Nej, jag vill inte att du ska flytta, moster. Men du måste, jag måste. Du har inte tillgång att bo med mig nu. Men varför? Ja, men eftersom dina föräldrar är på ett möte. Och när de är klara på mötet imorgon, då åker jag hem. Men varför? Så är reglerna hos stallhjälpen. Men alltså, du behöver ju ingen stallhjälp. Jo, i stallet. Ja, men du är ju inte inlåst i stallen. Nej, men det är sant ju. Jag ska få ett skift och rida sen. Alltså imorgon. Och då måste jag vara förberedd. Men varför då? Förberedd? Jo. Foxy. Ibland är det så här. Att vuxna. Vuxna hästar typ byter plats. Vadå byter plats? Jo, att de typ byter plats om och om igen. Typ byter ridposition. Okej. För Foxy, och det verkade vara jättebra med Foxy. Jag skulle bara titta till hon. Men hallå, har det blivit ett vansinnigt förstånd? Nej, jag var bara orolig för Foxy. Aha, så du kallar det här för ett problem för Foxy? Nej, alltså jag var bara orolig. Aha. Men då får du i alla fall gå hem till stallet. Wow! Foxy, förlåt att jag var arg på din moster, men alltså du kan inte bara vara med moster. Du måste vara med oss. Ja,
ibland också. Jag förstår väl det, Foxy? Ja då, mamma. Så alltså, jag är din mamma och jag är din pappa. Så ibland måste de byta platser. Ja, som min moster sa innan ni kom och förstörde. Va? Förstörde vi något? Va? Va? Men det var ju bara så här. Att när ni var på ett möte, va? Var vi inte... När ni var på möte, va? Vi var inte på möte. Men var ni inte det? Nej, vi var till exempel på, vi står lite utanför kameran just nu. Alltså Foxy, du måste berätta det här för mig. Vad har hänt? Jo mamma, det var så här att jag var hemma själv och gjorde mina sysslor. Ja. Och så var det ju så att moster bara kom. Kom hon bara. Ja, utan att säga. Det låter lite som ett missförstånd. Ja, det verkar det som. Men alltså, nu har jag insett att jag kan vara hemma själv. Ja, men det respekterar vi verkligen, Foxy. Ja, det respekterar vi, Foxy. Ah, ni tycker ju för hela kameran. Men alltså, det är bara så, Foxy, att du måste välja plats. Ja, det är verkligen så. Men jag har tillagt massor med bus. Va? Utan att säga. Ja! Vi har tillagt hela eftermiddagen på det här. Och du har inte sagt något. Ja, men då får du utgångsförbud. Då får du stanna hemma i resten av livet. Men inte resten av livet, va? Nej! Bara ett halvår. Bara ett halvår. Ja, så får det gå ut igen. Men va? Varför tillåter mig inte det här? Med Foxy! Foxy! Alltså, det var inte meningen att skälla ut dig. Nej, det var inte meningen att skälla ut dig. Ja, men tror ni verkligen på mig då? Ja, det tror vi på. Okej, hejdå. Då får ni se ett annat avsnitt. Hejdå.